Startbilen rullar. Det handlar om det sjunde loppet V4, 3, V5, 5 och V3, 2. Struken häst nummer 8. 11 hästar startar och det är klart för start. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. De är iväg, det var galoppinledningen. Två miss Heja Racka invändigt försöker. Ett miss Duffy. Var det galopp för nummer 6 HPR Dominica. Tre Whitson Madonna pressar där utvändigt. Ännu längre ut också. 7 Denna Lee. Ett miss Duffy håller dock ledningen. Var det markförlust för 4 Avantis Red Witch. Då backar nummer 3 Whitson Madonna ner i rygg på ledaren. Första häst i andra. 7 Denna Lee. Snabbt fram där nummer 10 Iceland Falls. Vi har invändigt också Karisma Meras. Där finns också nummer 11 Havana Boko. Hård körning där framme då pressar nummer 10 Iceland Falls. Första 500 på en 10,0. Då har vi nu med strax 1500 meter till mål. Nummer 10 Iceland Falls främst där bakom nummer 1 Miss Duffy. Tredje invändigt Whitson Madonna. Första häst i andra. Där finns Denna Liv invändigt längre ner. Karisma Meras har på sin utsida nummer 11 Havana Boko. Där finns också 5 Lisa Esse invändigt, 12 Katinka ansluter det bakom. Det gör också HPR Dominica. Strax har vi avverkat 1000 meter. Leder det gör 10 Iceland Falls. Kommer upp till varvning där på en 15,2. Fram i spåren då 11 Havana Boko i rygg på ledaren Miss Duffy. Vi har där i andra paret utvändigt 7 Denna Lee invändigt där Whitson Madonna, Lisa Esse, Karisma Meras, HPR Dominica avslutar på innen 12 Katinka. Vi ska nu strax ut på den sista bort i långsidan 10 Iceland Falls främst utvändigt Havana Boko fastlåser rygg på ledaren ett Miss Duffy, då kommer attacken från 5 Lisa SC, drar med sig HPR Dominica ut i andra spår också 12 Katinka. När vi har avverkat 1500 meter då är det fortfarande Iceland Falls, Havana Boko, Miss Duffy, Denna Lee, andra paret utvändigt Lisa SC drar tåget i tredje spår HPR Dominica fastlås läget 12 Katinka. Invändigt är också Whitson Madonna. När vi nu har 400 meter kvar då är det hårdkörning där framme. Iceland Falls, Havana Boko letar sig utåt. Det gör nummer 1 Miss Duffy i tredje spår nummer 5 Lisa SC fram invändigt Whitson Madonna in mot upploppet. Två hästar i bredd. Vi har Iceland Falls, Havana Boko. Grepp i andra spår för nummer 11. Havana Boko. Lisa Esse försöker ta upp jakten. Havana Boko sprintar undan i all enkelhet. Didrik Meilink vinner. Tränare Ulf Olsson sitter i sulken. 11. Havana Boko.